Och det kom ner mot vaniljkräm. Jag är alltid färdig till chokladkräm istället. Du mamma, vill du höra rumor som att det är skrumsläppar i skuren och bara. Så nu får jag ner när och intervjuar jag så skrumsle. Så. Fan, är du från Benjamin? Ja, jag är också Benjamin. Så gott, bara sån spooky. Alltid spooky, men kan man skulle sacrifice shit. Ja, bra. Helvete! Alltså efter, vi bara styckar. Alltså vad fan gör det? Vi är bara helt intervjuade, så att vi tar host här till skrumsel survey. Och så kommer man hålla det till det. Ja, kind of, ja. Hur fan hålla det till? Alltså så att det jag fattar som jag kvar. Ja, men det är vanlig folk. Vanlig, alltså fan det vanlig. Ter som man själv kan säga. Karpes. Han säger att också vi mer låter det dräva. Jag håller att vi får hemma utan markera att det är bärns till då. Att det är värre som benchen då. Alltså går vi då benchen för. Jag känner. Steinhedger. Det är samma som grilled veg. Nej, erbjudning grillar. Nu får jag visa att det kom 2 tricks. Hur man överlever ut i försk naturen. Trick nummer 1. Ett nog beetje alkoholvättor. Ett jag kvitt henne och fitt jävla. Men du är inte långt bajtar. Trick nummer 2. Inte lustigt kan du säga. Här skulle Tigger ha till döver idag. Det är bara akkurat. Kan det fast? Här ska jag gå. Fucking yes, ja. Kan du rätta dig, ja? Kan det mät? Tigger borde ha vita. Jag är faktiskt också farlig. Tigger, hur det är!